ASICS GT 2000 version 9. En klassiker från ASICS som har funnits i väldigt många år hos Löplabbet. Skon väger 292 gram. Herrskon US 9, damskon väger 238 gram och det är US 8. Du har en häl till tådropp på 10 mm. Skon har gelkuddar i framfot och häl. Och tillsammans med den mellansulan i Flight Foam så får du en väldigt bra, dämpad, stabil sko. Ovandelen, den så kallade meshen, är sydd i ett stycke för att ge en förbättrad passform och en skönare känsla. Det gör också att det inte är så mycket sömmar eller minimalt med sömmar som då minskar risken för skav. ASICS GT 2000 lämpar sig bäst för distansträning på hårt underlag. Den har en normalbred läst och passar löparen som vill ha en trygg och säker sko och den kommer att vara dig trogen i många mil.